När man väl är ombord här så får man en riktig lyxig känsla. Här kommer vi in i salongen. Allting är stort och det är fint och det är inrett väldigt lyxigt. Och det här skeppet är då nästan 35 meter långt. Och här sitter kaptenen och styr båten. Båten byggdes då på 30-talet av den kända familjen Kreuger. Och idag så är båten privatägd. Här har vi en värmepump, en sjövärmepump. Anledningen till att vi valde den här modellen är att det är trånga utrymmen. Och den här EcoParten då är en liten smidig värmepump som var lätt att placera in här.